Kommunen genomförde idag måling av isen på Lökavattnet i Skåredalen. Ett vatten som i alla fall till nå har varit uttryckt och färdas på. Där ser du en dålig is. Den klippte där uppe. Det är snöis, ja, vi kallar det snöis. Detta är ståligt. Så här du ser där. Där har du bytt och frysa lite. Bytt och frysa lite och så stopp och så har frysa den. Så vi målar där så. Så upp det där. Men vad det? 22. Vi begynner ju att måla när det är tunnis. Men där tar vi ju och håller oss här med land. Så är det kanske detta uppe. Oj, sånt! Sånt kommer det när det är is. Oj! Det är gott, jag är ung och sträck ännu. Nu är ju Gina och Isdammen där vi är öppen och Toskakön. Men de här vannen, de är ju lite, jag är lite skeptiska till de, siden det kommer sådana utlöp. Och så då var det sist vecka eller vecka före så var det övervann. Det är inte alltid trygg is då. För om den fryser så blir det inte skicklig is. Vi måste ha stålis. Den ena platsen var 17 och nu var det 20. Ja, den nu var 22. Ja, 22. Men jag träcker. För att vara helt säker så täcker vi kanske en centimeter. De kalla temperaturerna för till att stadig flera vattnar blir trygga att gå på. Skjuteviljen bland högösenare är till att ta och följa på. Ja, de maser. Ja, de vill ju gå på alla vann. Men jag ska bort där och måla först. Är det över 15 där så öppnar vi. Där. Då är vannet friskmält. Ja. Jag vill inte gått där som det är så lyst. Och så vill jag hålla mig lite från kantarna. Men vi har ju som regel spärr av då. Nå är alltså Lökavattnet tryggt att färdas på, men med vissa förbehåll. Men en gång vi följde det blir uttryckt så går vi och stänger igen. Målar och stänger. Hvis det blir massa milvärn och massa vann upp, då följer vi det och är inte tryggt.